The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Quakecraft! Oh, yes! Yeah! Oh, yeah! Inviger med två kills där va. Ja, och du sköt ju mig ditt det är ju klart att det är jag skjuter. Det är ju bara det jag fokuserar på. Ja, det är det va. Ja. Jag tänker köra såhär Nej, men sluta nu. Det var inte ens meningen att det skulle vara du. Nej, det var inte ens meningen. Nej, det var inte meningen. Nej, det. Och nej. Ja, då tror jag det var du igen. Det kan ju inte bara vara mitt. Så, boom, gotcha, och... Nej, vad är nu var det någon nackas. Boom. Oh, boom. Alltså den där nackasilla, den är ju lite väl OP kanske. En bot, garanterat en bot. Bara för att den ligger. Ja, vad bra du ligger boom. Till. Har du dödat 3 stycken, vad duktig du är. Ja, jag vet. Många du har ju dödat mig ju 10 gånger. Dödat det 2 gånger. Jag förstår att det är svårt för dig att räkna. Va? Boom. Nej men sluta, så sköt jag över huvudet på det som blev skjuten själv. Där, nej. Men, skater. Vilket fancy namn. Boom. Det vill jag heta när jag blir stor. Gud vad det går dåligt. 16 i kill. Nej, total miss. Asfaltig. Ja, han är en sån där som Nej men, kan jag få skjuta någon gång eller? Ja, fick 2 stycken där i rad, bara skills. Oh, yes. En till där, ja. Ingen där. Det är den där Nakasilla som håller på mot mig nu. Nu är det strid här. Åh, jag fick. Nej, men den kommer du där. Ja, jag vet. Precis när jag gjorde världens strid mot han som ligger etta. Du ligger ja, du tvåa? Det... Ja. Inte läget ett. Hur känns det? Så. Ja, men du. Ja, det är ju jag som skulle skryta där. Berätta för mig. Mm. 24 var han. Jag är 14. Ja. Det var många år sedan man var 14. Ja, det var det fan. 10 år sedan. Nej, jag känner mig gammal alltså. Du, jag har levt. Det är en tredjedel av mitt liv, minst. Ja, så här. 24 års ångest. Det här går ju skitdåligt. Boom. Så är det. Ja, det går helt okej för mig. Mm. Jag hade ju ledigt om inte han hade ledigt. Hur länge kör man till egentligen? Jag har ingen aning. Det är ju till slut snart, liksom upp i 30 kills. 31? Är det någon tid av något slag? Måste jag vara ingen det. Aning. Alltså, någonting är det ju. Jag vill inte spela med Nakasilla, jag ska banna han. Han är för bra. Det slutar man banna allihopa. Det är bara jag själv på sen. Bara, åh, jag vann. Ja, nu vann han. GG då. Ja, ja. Då. Jag kom 2 i alla fall. Ja, det kan du vara. Jag var lite duktig. Grattis. Vi säger att jag kom 1. När du jäklar, då ska Sauer vinna, vet du. För 3. Ja, nu har vi han med oss igen. Jag blir ledsen. Nej, han är inte med. Nu kan jag vinna. Där. Oh! Jag ser ju ingen. Mm. Har vi han med oss igen nu eller? Nej, det har vi inte. Skönt. Men jag ser ju inga spelare. När jag väl ser dem så skjuter de mig i pannan så jag dör. Jag skyller på lagg. Ja, jag med. Jag sköt in luften, det är lagg. Boom. Du leder ju över mig. Jag vet. Det är nog fusk. En bot. Ja. Men sluta spring då. Stå still. Mänsklig en bot. Det är lättare att träffa folk om de står still. Men du, lägg ner det där. Du stod inte still. Ja, men sluta. Jag sköt Mr. Pave. Så tror jag. Jajamensan. Jajamensan. Men hallå, Cookie Gaming. Ja, men Cookie Gaming, han och Bålhack. Kan du bara sluta döda mig och döda alla andra istället? Jag börjar ragea lite här nu. Jag säger detsamma. Alltså. Det blir ju lite frustrerande faktiskt. Hallå! Jonathan the King. Hur lyckas man här? Mitt i ett uppskjut blir jag skjuten. Alltså jag ser ju ingen. Nej, inte jag heller. Jag är blind. Jag är gammal. Ja, men det är inte så jag menar. Nu är jag om det i alla fall. Ja, det är du. Det går så sjukt dåligt nu.
Ja, men jag hinner ju inte göra något. Jag ska ställa mitt hörn och bara snipa hela tiden. Men shadder smash smish. Men träffar då. Det går skit på dig ju. Nej, det går inte bra. Jag dog. Oh, jag är utanför världen. Jag skyller på att det är delay när man skjuter. Yeah. Säg så. Jag fick en multikill. Nej, jag fick just 3 stycken värsta skillsen, va? Oh yes. Jag ligger 3. Och motsör, va? Så ja. Nej, men... Jag ligger 2. 2. Gunde. 2. Gunde. Gunde, jag ligger 2. Så ja. Boom. Hälsa till Gunde, jag ligger 2. Så ja. Ja, 2-1 skott. Jaha, det var du till och med. Jag fick 2-1 skott efter skillsen bara. Det är så bra, va? Mm, vilket skott jag gjorde där. Massipan. Det är bäst i världen, va? Mm. Massipan, va? Nej, Cookie Gaming, du är dum, du. Mm. Hopp. Jag kommer i alla fall nästan etta igen. Nära skjuter ingen hare. Ja, men nu kör vi en gång till, du. The Ruins. Oh! The Ruins. Två. Ett. Nu sticker vi. Ruins. Nu du. Nu du, kompan. Mm. Det här är inte min bana. Det är bara jag som har fått kills. Leder du? Nej. Ja, jag gör det nu, ja. Ja. Eller jag ligger delad med Jubi Jubi, som han heter. Okej, okay, I see. No. Da, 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 da. Oh, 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 jump shot. Skjuten i ryggen. Oh. Ja, jag ligger också i toppen här. Det gör du. Ja, det gör jag. Men kan han bara sluta skjuta med ryggen hela tiden? Lär dig lite hyfs. Lite manners. Som manners. Hyfs. Fast när man säger manners så tänker jag bara på en film. Ja, men 3 skott, jag missar honom. Jag sköt över axeln hela tiden. Hopp! Jag blir galen på sånt. Hopp! Där. Hopp! Kompan? Nej. Ja, men sluta upp med det där. Jag leder ändå över dig. Ja, det gör ju det. Faktiskt. Oj, oj, jag laggar jättemycket. Gör du det? Skyll på det. Ja, det gör jag. Oj. Nu ska vi ha en killstreak här bara. Man kommer ju fatt lite grann. Var det någon typ av rage det där? Ja, lite grann. Alltså den är, du vet man, när man håller på att få en nys. Och den är så är sjukt, sjukt nära. Man försöker liksom leta efter den. Där är nysen, där är nysen, nej där är nysen. Där är min rage just nu. Mm, okej. Okay. Mm. Du ser en sak på den där på tabellen. Vadå? Att jag leder. Nej, det gör du inte. Jag gjorde. Jag offrade mig för att du skulle gå ner till andra plats. Jag skulle precis skjuta dig i ryggen när du dog. Okej då. Så ja. Oj, akta bordet. Mm. Bordet har inte gjort dig någonting. Jag har ju rage söndat söndet på, vad heter det, musat genom tiderna. Sånt har jag faktiskt aldrig gjort. Ja, fan, jag hatar det. Jag är en sån här mogen gamer. En sån här, ja. En sån här snäll gamer. Mm. Vet du vad? Du dog. Käften. Käften i hand. Du ligger inte etta i alla fall. Det är bra. Ja, nej. Men det är greta av oss två. Ja, vi är så, ja. Så, men sluta upp! Nej, men sluta! Jaha. Den är shadders. Alltså det är aldrig så att man möter någon framifrån som skjuter den, utan det är alltid någon som skjuter den i ryggen. Ja, visst är det så. Ingen med hyfs alltså. Hopp. Två som vann. Nu kommer jag i alla fall inte. Jo, jag kommer ut säkert när jag ser 2. Ja, 3 kommer du. Nej, de hade delat första plats. Ja, okej då.
5, 4, 3, 2, 1. Välkommen till dagens boktips. Där. Oh. Bam. Ja, men sluta lagga och ha mig. Mm. Wikipool, din lille gris. Men flex. Så, nu, ja. Nu blir det, nu går det inget bra för mig. Ja, det går inget bra här nu. Och Roland. Där. Och jäklar vilket gummiband du hade där. Nej, jinx. Ja, alltså jag laggar jättemycket. Oh, ser du vem som ligger jätta? Ser du vem som ligger jätta? Ja, jag ser det. Nej, bra. Titta. Var inte så jävla stolt. Det är den enda gången jag leder ju. Kommer göra med. Alltså jag laggar, alltså när jag skjuter så tar det typ 3 minuter innan skottet kommer iväg. Nej. Oh. Det är jättefrustrerande. Då ja. Som sagt, när jag ska skjuta så kommer liksom inte skotten iväg. Jobbigt det. Mycket. Jag tycker det funkar rätt bra då. Nu. Mm. Tala för dig själv va? Mm. Oh, double multikill. Fränt. 14-7 leder jag med det. Ja, jag märker det. Mm-hmm. Oh, jag bara... Det bara plingar ju. Oh. Men du. Oh. Boom. 18-9. Kom igen då. Kom igen då. Jag skjuter mig i ryggen. Mm. Det är det roligaste. Tjup. Ah, Mr. Pipe killed you. Nu är det många som hoppar av det. Men herregud vad jag ska lägga av mig. Aj. Så. Det blir liksom, när jag har blivit dödad så tar det så här en sekund innan det liksom datorn notifierar att jag liksom är död. Så ja. Gör det. 23-12. Oh. Det går inget bra. Aj! Mr. Pave igen. Mr. Pave. Tjoho! Boom! Där, ska vi se. Ja, nu fastnade jag plötsligt. Där dog du. Jag skulle springa för trappen, men jag fastnade i trappen jättelänge. Boom. Easy kill. Det är som att ta godis från barn. Ska inte ta godis från barn, ju. Nej, det ska man inte göra. Var från pensionärer istället? Multikill. Hallå, kompan! Hej på dig. 30-16. Jo! Nej. Ja, jag vann. Ja, no, det gjorde du. GG! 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 Trea. Trea. Tvåa. Tvåa. Till etta. Nu kör vi. Nu kör vi. Kom igen. Mr. Pave igen. Alltså, jag älskar det här när man skjuter och så bara har träffat det eller inte. För 20 minuter innan jag ser om jag träffar eller inte. Åh, oh, det är sånt sjukt lag nu. Alltså jag skjuter iväg och så bara... Det händer ingenting. Nej. Men sen när man väl träffar, man bara... Ja, jag träffade. Det är ju inte sant det här ju. Så som gick i förra matchen brukade gå. Kommer du där i ryggen har. Mm. Mycket, mycket, mycket ohyfsigt. Trevligt. Uff. Det är rätt trevligt du. Nej, det är inte trevligt. Jo. Mr. Pave, kan inte Mr. Pave bara sluta spela? Jag har fått spela mycket, mycket, mycket mer. Jag dödar Pave åt dig. Där. Nej, men du ska inte... Jag dödar ju Pave åt dig. Du kan inte döda okay, mig. Förlåt. Vad är det för jävla... Du får det för jävla fasoner? Nu är det för jävla... Ska det vara så? Du ska dö din jävel. Du ska dö. Stanna Stefan. Ja, dödar jag Pave. Alla mot Mr. Pave nu. Jag dödade Pave åt dig där. När han dödade dig. Det är bra du. Nu dödade han igen. Nu dödade jag dig. Ja, ja. Nu dödade jag han. Mm. Jaha, nu kom Pave igen. Ja, Pave kommer han bara. Du leder. Är du ja. När du ska springa i Minecraft, är du en sån som kontrollklickar eller dubbelklickar?
Det är klart att jag håller in kontroll. Gör du det? Ja, jag är så van att spela andra spel där man gör det så. En dubbeltappare, ja. Är du? Ja, jag är ju bara det. Men vet du varför? Det är för att du är gammal. Du var med redan från början där. Ja, jag var ju det va? Ja, det var jag också. Var är ni någonstans? Var är allihopa? Gotland. Öland. Eller någon annan jävla ö. Men Flex, vad fan vill du? Men kom igen. Nä. Där. Wikipool. Sluta. Pave är död. Flex, han är ju som ost överallt. Ja, ost är han. Pave, stå still. Stå still, Pave. Stå still, Pave. Jag fick Flex. Pave vägrar stå still alltså. Ja, gör det. Ja, nu kom han i ryggen på mig också. Precis, precis när jag spånade. Utomordentligt förbannat drygt. Nej! Mr. Pave. Mr. Pave is down. Ja, inte än. Flex va? Nej, jag var så nära. Alltså nu har kommit två typ alla games. Ja, du var bra. Jag vann en i alla fall. Hörrni, pojkar och flickor, gamla som unga, tyckte den här var kul och vill se mer Quakecraft eller andra spel från Cubecraft, tryck då en liten tumme upp, glöm inte att kommentera och prenumerera och glöm inte kika in Kompans kanal. Länken den finns. Yes, det är detsamma. Gör det. Ja. Det är du. Ja. Spelar in. Ja. Gör du? Jo. Vi ses i nästa avsnitt. Det gör vi. Hej då. Heppa.